Oh my god, jag måste hitta lägenhet. Du ska ju på visning imorgon. Ja, för en lägenhet inte har råd med. Åh nej, vad är en tid? Ja. Alltså det här är det gulligaste. Min flickvän och mitt team sitter och har en liten AV på uteserveringen. Och jag har precis haft mitt sista möte på dagen. Det är fredag kväll, solen skiner och vi ska på Taylor Swift. Alltså den här helgen hörni. Det här är starten på en helgvlogg, mina favoriter. Så hej och välkommen till en ny video på min kanal. Nu ska jag ut hit och joina dem på ett glas bubbel. Oh my god. Hej! Hej! Ja, då kommer jag bli kittig. Solen är topless. Vi har en otrolig morgon och igår var en otrolig kväll. För att, alltså Taylor Swift, jag ska inte visa denna till tattas. Gud, du tar din bränna seriöst. Men jag gillar det. Jag gillar det. Jag har uppmanat till dig. Du har berättat mig 3 gånger. Ja. Jag har aldrig brytt mig, men det är du. Du har så stark åsikt om att jag inte har en fin bränna. Jag vill göra mig fin för min flicka. Ja. Igår i alla fall, vi måste prata om Taylor Swift. Taylor. Jag har så mycket att säga om konserten igår. Det här var ju första konserten någonsin för henne i Stockholm. Mm. I Sverige. Och hon har alltså 3 såna här kvällar i rad. Och sen ska hon vidare till nästa land. Och göra en hel världsturné. Och alltså hon är sån bra liveartist. Det är hon. Du kan inte säga annat. Vänta. Jag ser ingenting. Ja men dina ögonbryn är skrik, they're speaking. Lyssna på videon, vill jag säga någonting? But they couldn't see your brows, could they? Grejen med man är att hon säger så mycket med sina ansiktsuttryck. Så men när hon tycker att hon valde silence så har jag sett hur hon har liksom twitchat i ansiktet. Men i alla fall, vi går dit som icke Swifties. Alltså jag håller ju på att bli en Swiftie. Men jag är liksom öppen för det, jag vill vara det. Så att vi åker dit och hon överträffade alla mina förväntningar. Hon var så bra live. Hon var så engagerande med publiken så att alla vill bara skrika och skrika och skrika högre till alla låtar som jag inser att jag kan utantill. Jag visste inte att jag kunde alla hennes låtar, but there I stood. Vet du, en sak jag inte kunde sluta tänka på var... Hur kom det sig att Taylor Swift... Hej. Nu vet jag inte. Ja. Men du är inte naken liksom. Nej, men du. Ja. Att Taylor Swift hade så himla mycket... publik och framförallt engagerad publik, medan en av världens största artister som Beyoncé fick inget engagemang och till och med kritiserade Stockholm för att vi var wack. Jag satt och tänkte på det, det fattade, för folk bara skrek. Wow, sjung med och kunde vara enda låt, men när Beyoncé var här, alltså quiet. Nej, det är sant. Det gillade inte. Inte Kanye West eller. Ska vi berätta om t-shirten? Ja, i standby. 100%. Varför? 100%. Vad har hon gjort dig? Hon har inte gjort någonting, men hon... Jag bara... Nej, jag kan ta med det. Jag skäms. Vad skäms du över? För att du har tryckt upp en t-shirt som det står till och skriftar här. Ja, 100%. Vad har hon gjort dig? Hon har gjort mig jack shit, men hon har gjort mycket i musikindustrin. Gjort musik, liksom. Nej. Alltså för att hon har tagit plats betyder inte att hon har aktivt tagit någon annans plats. Det är ju liksom en större fråga med större problem än vad Taylor Swift och sina glittriga boots hanterar. Nej, eller ja, vi har
olika åsikter här med. Jag var också 12 när jag tyckte att hon inte kände. I still stand by it. But it, you did it. Yeah, you did it. I still stand by it. 100%. I sold it too. Jag vill bara säga att igår var otroligt. Alltså Taylor Swift är en queen. She's a queen. Du har lite rumpsvett där. Ja, nu ska vi ha en magisk lördag. Solen skiner. Vi har alltså gått och lagt oss efter konserten. Klockan var typ 10. 10:30 när vi somnade igår. Och nu sitter vi här 8:30. Och har hela dagen framför oss. Och idag ska vara sånt här väder. Så att vi ska nog åka till Norrtälje där Amani har växt upp. Och där hennes gudföräldrar bor. Och besöka dem. Förhoppningsvis bada. Ha en riktig sommardag har vi tänkt. Nu har vi tagit på oss barnkläder för att svänga förbi lillebrors och köpa frukost. Vi har inte ätit lillebrors på jättelänge och det brukar vara vårt go-to ställe för en fralla som är alltså den saftigaste frallan man kan äta i hela stan. Så dit ska vi nu och sen ska vi plocka upp Amanis besties som ni har träffat och sen beger vi oss mot Norrtälje. Ja. Okej, okay, så det fanns inte det vanliga brödet som vi brukar äta. Men jag köade i 20 minuter så att vi fick bli det här brödet som jag tror är otroligt. Och sen köpte jag 6 stycken bullar och 4 stycken frallor av det brödet vi brukar köpa. Skål. Skål. Det är bra. Inte lika bra, men det är bra. Okej, vi har fått hem 2 nya bourbon smaker. Som jag tänkte göra taste test. Hej allihopa! Nu ska jag göra taste test. längst in. Jag pratade om förskolan. Åh, oh, vad det glittrar. Nej, men jag kommer hem. Men det var typ... Vi kör. Vi kan inte vara här och komma hem och bara, nej, men vi åker hit, vi badar. Det är väldigt off-brand. Nej, men vi måste motbevisa att hon nu. Ja, nu måste vi bada. Det är skitkallt. Galenskap. Jag känner att jag bara har ett rykte att leva upp till. Oj, vänta, det glittrar verkligen. Kolla vad du njuter! Gud vad sjukt! Oj, det där vet jag inte om jag gör. Just det. Kan man zooma? Jag vågar inte zooma. Hallå Alice! Kan man zooma? Hur ser du? Nej. Där. Ja. Ja. Fucking goat.
Nej, du klarar det. Det här var inte alls han. Nej. Oj, vad skit så allvarligt. Men nej. Hur stänger man röda knappen? Jag filmar 3 minuter. Det är söndag, det är typ 25 grader ute och jag och Klara ska gästa Nyhetsmorgon för vår livepodd 23 augusti, så det är lite bråttom. Jag är faktiskt sjukt taggad på den här dagen. Kollegan och jag. Alice, du tar ton. Klara är så nervös över att hon ska bara ordbajsa saker. Nej, men det blir ju ofta så när jag ska köra. Det här blir jättebra, tack. Det blir ju ofta så, Alice, att det blir så här, man bara, ska du komma framåt och svara på frågan? Ja. Bara, just det, bara frågan. Då är det jag som säger, det Klara försöker säga är. Exakt. Då har vi sagt, det är jag som tar ton. Alltså egentligen vet jag inte varför jag är med på den här intervjun överhuvudtaget. Nej, men sluta nu. Okej, outfit check. Jag har en Penny Bon Rattaboa. Du har en Penny Bon Adore. Ja, exakt. Vi försökte vara lite somriga, men jag vet inte. Men jag vet inte hur mycket vi lyckades, Alice. Vill man köpa biljetter till en livepodd? Nej, vi är två såhär, vet, töntar. Ja. Usch. Så här är snygg. Ja, du med. Jag vet inte om du har sänkt och sen bara, ja, jag tycker också att du är var, hur kommer vi in? Vakten TV4. Hej, vi ska in. Vi ska gästa Nyhetsmorgon. Ja, varsågoda, kom in. Hej, vi ska in. Så säger det även liksom inbrottstjuvar. Hej, vi ska in faktiskt. Hej, vi har tv-tid. Det är jävligt. Nu ska vi äta också. Vi har förhandlat till oss att få äta det som lagas i köket här. Nu har vi fått prata om podden och ätit mat. Vi bad om lite extra tv-tid. Då fick vi det. Så nu ska vi släppa av Klara och sen ska jag och min flickvän gå och bada. Så kul. Så kul, så kul. Kollar du? Ja. Första 5 minuter. Och sen skulle jag springa. Jag behövde för att jag... Alltså jag tror att hon känner så här, Alice. Hon ser dig och mig varje dag i princip. Så hon känner någon så här, snälla, behöver jag även se dig liksom. Men vadå, John kollar ju hemifrån. Ja, men han är ju mordhotad. Nej, jag kollar gärna, jag tänkte kolla sen också. Men jag skulle springa och jag behövde verkligen pumpa. Nu har vi åkt ut till vårt ställe. Jag blir lite vårt ställe. Du precis har gjort det. Va? Det är precis säga. Ja, jag vet. Fan. Okej, okay, just know att inte jag som gatekeeper. Det är hon här. Du filmar inte så mycket. Okej. Okay. Så bra, tack. Vi ses sen. Nej, men det är lite utav förstånd. Det var lite grann om jag får veta. Vi ska byta om till badkläder och sen ska vi hoppa i plurret. Det är ett otroligt väder. Mahalo. Vi sätter acai bowl, knivsäder, söt potatis, pommes och en iskaffe. Det är söndag, vilket innebär påfyllning av kylen. Pasta. Ja. Matlådor. Jag och Manny har sagt att vi ska börja göra matlådor. Citron och dillsås, vindruvor, fräsch, paprika, rödlök, avo. Kaviar, blåbär, Philadelphia, kyckling, potatis, lax, mackor, bagels, mina favoriter. Sen fick jag fram att köpa en sån här. Oj. Jag råkar köpa 4 stycken. Oj. 15 ägg, massa tonfisk, ingefära och citronte, tandkräm, gurka, majs, havremjölk. Vad är det?
We have the bananas. Okej, nu ska jag bara packa upp allting, packa in allting. Det är det som är grejen, jag får inte riktigt plats med allt. Oh my god, jag måste hitta lägenhet. Du ska ju på visning imorgon. Ja, för en lägenhet jag inte har råd med. Åh nej, var den dyr? Ja. Vad låg den på? 15. Nej. Gud, jag tänkte förhandla. Gör du det?